Ja men sådär då. Hej och välkommen till VM-finalsavsnittet i fotbolls-VM 2022 från Qatar. Hur känns det Axel att vi är framme i finalen? Lite VM-modigt ändå. Alltid kul med finalspel men också lite trist att det är på väg att ta slut. Men nu har man ju en Premier League-säsong, La Liga, allt det där som väntar runt hörnet. Så det känns ju faktiskt inte så farligt den här gången. Så lite skönt ändå med final, tycker jag. Håller du med? Ja, men jag är också lite vemodig. Det var ju, från början var det matcher 11, 14 och 2 på kvällarna. Så jag kommer ihåg när de tog bort 11 matcherna där. Mm. Då var det jävligt tomt. Sen tog de bort 14 matcherna, var det ännu mer tomt. Så nu, ja, det blir väl... Det blev en konstig känsla där på måndag när man inte har någonting att jobba med dem. Men vi får hitta andra grejer helt enkelt. Att... Det får vi verkligen göra. Har du något ögonblick som sitter kvar lite extra från det som har skett och varit? Ja, faktiskt. Saudiarabiens vinst mot Argentina där i premiären. Det var ju, det satt väl prägel på hela mästerskapet. Sen även... Nederländernas frisparksvariant där mot just Argentina. Så att ja, det är väl två sådana som sticker ut, tycker jag. Vad tänker du? Jag måste instämma frisparksvarianten framförallt för mig. Den har jag drömt mycket om senaste nätterna faktiskt. Så, den var rolig att se. Faktiskt. Ja, men det vart i alla fall ett, man måste väl säga, ett gigantmöte ändå i finalen. Trots att det har varit enormt mycket skrällar på vägen hit så får vi Argentina mot Frankrike i finalen. Och det är inte bara vi som tycker det är svårt, även oddsättarna har lite problem att hitta vinnaren. Först och främst är man rätt nöjd att det blev så efter hur semifinalerna var, att vi ändå fick de två bästa lagen till finalen. Sen är det ju som du säger, det är väldigt, väldigt tajt. Man får ju cirkus 1,90 på båda lagen att lyfta trofén. Så spelbolagen har verkligen haft svårt att försöka hitta en favorit här. Och vi har väl inte heller jättelätt, men jag har väl fått in dig lite på Argentina-spåret där. Mm. Att det är Messi som får lyfta trofén innan vi är färdiga. Mm, men jag håller med. Och sen ryktas det ju mycket just nu om att det är mycket sjukdomar i Frankrike, att det går något virus. Mängder av spelare som har missat träning idag, och vi spelar in det här på fredag då. Så det verkar vara en del frågetecken i Frankrike, och om det är det så kommer det såklart spela stor roll. Vi såg ju vad som hände med Frankrike när de ställde över ett gäng mot Tunisien. Det var ju ett helt annat lag vi fick se. Exakt, sen var det lite snack om att Benzema som... tydligen är i träning nu med Real Madrid, att han skulle flygas in, men det vart väl dementerat, om jag inte helt ute och cyklar idag i tidningen, så att ingen Benzema. Och varför gör det är ingen bomb då Argentina, utan det är en otroligt svår och jämn match. Men kollar man lite på hur lagen beter sig så ser man att det här betyder enormt mycket för de argentinska spelarna och hela folket, och det känns som att deras team spirit ihop med att det är Messis sista mästerskapsmatch, det gör bara känslorna hamnar med på dem. Sen kanske Frankrike har ett mer komplett lag, men jag tycker inte att de har kanske den X-faktorn som Messi har just nu. Och det är därför jag, om jag måste välja ett lag så är det Argentina jag väljer. Ja, jag håller med. Jag tyckte Argentina gjorde en mycket bättre semifinal också än vad Frankrike gjorde. Även om Frankrike vann 2-0 så var det absolut inte komfortabelt. Marocko var ju faktiskt det bättre laget, framförallt i andra halvleken, och det var inte långt ifrån att de kvitterade, och då hade vi kunnat sett någonting helt annat i finalen. Och sen måste man ju också påpeka också att i alla fall jag tror du var med mig lite, att vi trodde att Argentinas svaga sida skulle vara försvarsspelet, men där har de ju faktiskt imponerat fruktansvärt på oss, och de släpper ju knappt till någonting och har jättefina underliggande siffror mästerskapet igenom. Nej, jag håller med. Jag är faktiskt otroligt chockad över det. Det var ju det som man tryck på skulle vara deras svaga punkt innan mästerskapet då. Men det har ju varit en enorm styrka istället, och det är det som har gjort att de är i final. Så Argentina vinner trofén 1,92.
får bli vårt spel. Sen har vi även plockat fram ett fint kortspel tycker jag faktiskt. Över fyra kort, Asian betyder pengarna tillbaka om det endast blir fyra kort. Och nu är det liksom bara att släppa allt. Man behöver inte tänka på några avstängningar. Jag tror att det kommer smälla här i den här matchen. Framförallt om det närmar sig slutet, något lag har ledningen. Jag tycker att det är ganska låg lina för att vara en VM-final faktiskt. Mm, det är inga avstängningar som kan komma i vägen. Det börjar bli lite trötta ben på spelarna. Man drar nog lite extra i tröjan just den här matchen. Nej, fyra känns lågt, det håller jag med. Så då har vi två spel, över fyra kort och även Argentina jobba in VM-gullet där. Sen har vi även en bronsmatch att gå igenom som spelas på lördagen. Och den tänkte vi dra lite fort. Där har du skött spakarna. Mm, ja, men snacka om slutkörda lag alltså. Kroatien som har kämpat sig genom två stycken 120 minuters bataljer i åttondel och kvartsfinal innan de till slut åkte ut mot Argentina, och man såg att kraften tog lite slut där i andra halvlek. Och så ett Marocko där de verkligen har gått på knäna ett tag med spelare som faller av match efter match, eller nästan minut efter minut som det var i semifinalen. Och de kommer ju sakna ett gäng spelare. Aguard, Saiz, Masurai, dyker han upp, mest troligt inte. Kroatiens tränare har sagt att han kommer inte riskera någon som inte är 100%. Och en av dem verkar vara Gvardiol, som spelade med injektioner faktiskt i semifinalen. Och detsamma med Brozovic, inte heller 100%. Så jag tror vi kommer få se ett lite roterande försvarsspel från båda lag. Och jag tror båda lagen kommer släppa lite på spärrarna här, som det brukar vara i bronsmatcher. 10 av de 11 senaste bronsmatcherna i VM har faktiskt gått över 2,5. Okay. Och det tror jag också att den här matchen, jag tror de kommer släppa lite. Och det blir långt ifrån den matchen vi såg i gruppspelet när de spelade 0-0. Nej, exakt. Det känns som att löften borde inte gått ur Marocko egentligen, som jag tror de hade tagit alla dagar i veckan att få spela bronsmatchen inför VM. Men det här är två lag som verkligen har krigats i. Det har inte varit någon skön spel, det har inte varit enkelt, det har inte varit fint, utan det har varit rent slit egentligen. Och när man åker på första pumpen då, som bägge gjorde i semifinalen, då går ju löften ut lite grann. Och trots att det är en bronsmedalj i VM på spel, så är jag också inne på din linje. Det var snygg information där om 10 senaste, det gillar jag. Ja, men folk släpper lös lite. Man känner att man har ingenting att förlora längre, även fast man såklart har ett brons att förlora. Men jag tror inte riktigt det känns så på samma sätt som om man går in i en final. Nej, jag håller med. Då så, tre spel till sista matcherna i mästerskapet då. Först ut har vi över 2,5 mål på lördag. Men då tänker vi nöja oss så, Axel. Eller om vi har något mer att tillägga. Nej, jag tycker vi tackar där och tackar för ett trevligt mästerskap. Otroligt kul. Ha det gött. Bye.